Nu ska vi recensera Princess Peach Showtime. Hej Felicia! Vad fick du för känsla när du startade spelet första gången? Det kommer nog bli kul. Jag får bara... Peach blir kanske jättemånga olika. Ja, i spelet så ska Peach rädda en teater genom att klä ut sig på olika sätt och därmed få olika krafter. Det finns en som åker skridskor, det finns en bagare, det finns en mermaid, det finns en svärdfightare, ganska många fler. Princess Peach Showtime släpps till Switch, är från 7 år och har fått runt 7 i betyg från kritiker. Det är kul att de har fixat fler gånger man kan köra som tjejer nu. För nu har det varit typ som att Nintendo vill göra bara det för killar och så nu kör de mer åt tjejerna. Ganska svårt på vissa banor, för ibland berättar de inte hur man ska göra. För jag tog typ nästan 5 gånger av det. Ganska bra grafik, men det kunde vara bättre. Och nu vill jag ha ditt betyg. Jag ger Princess Peach Showtime 64 eller 63 poäng. För det var inte det bästa spelet jag någonsin spelat, men det var inte det sämsta heller. Ja, det var allt vi behöver. Tack så mycket.